Den stora svårigheten som jag ser det, det är att man gärna involverar sig så otroligt mycket och vill så väl, så att man också glömmer bort att den här personen som sitter framför en faktiskt också är på väg in i eller är i ett sjukdomstillstånd. Vilket gör att jag glömmer bort ibland att jag kan inte riktigt lita precis på att studenten gör det den säger att den ska göra. Därför att de här unga människorna är ofta rätt duktiga och duktiga på att ta hand om sig själva mitt i alltihopa. Så, rätt starka individer men har också oerhört höga krav på sig själva. Så att de vet mycket väl att de också ska vara duktiga i samtalet med mig på något sätt. Men att bara att de kommer och pratar med mig är också bevis på att någonstans vill man ha hjälp. Men det är inte säkert att man ens är benägen att kunna ta emot hjälp i början. Det kanske är många av ni också som jobbar med unga vuxna. Vilket också finns som ett ansvar, ett juridiskt ansvar, ett mänskligt ansvar som ligger också på dem på ett sätt där de är inte är minderåriga längre. Och det skapar också en svårighet i det här. Ja, men jag tänker på mig själv och vad jag skulle vilja ha av mig själv i framtiden eller någonting som jag vill bli bättre på, så är det väl att se de här flickorna och killarna i ett tidigare skede så att de snabbare kan få hjälp. Att kunna identifiera vilka de är och tidigare våga ta det där samtalet, att kanske jag kan vara den som startar samtalet. Försöka skapa en tillåtande atmosfär i klassrummet, att det är helt okej att vara den man är. Och sen så jobbar man med att stärka unga människors självkänsla så att man inte ska behöva ägna stor del av sin tonår eller unga år som vuxen att försöka känna att man duger och räcker till, för det gör man.